Vi kan inte stoppa vår låd i tid. Ja, jag tror att vi har fått Min armor. Yeah, go ninja go. Min armor. Nu. Nice. Yeah, stoppa Olor. Ninjorna kan inte stoppa oss. Någon som är frivillig kan hämta det. Någon kan hämta det. Jag kan hämta det i ha. Ha. Nu har jag den. Ja, kommer vi. Attackerar dem! Du kan inte besegra mig, Olof. Du ska inte göra det. Lägg av, du ska få utnyttja dig. Du kan inte besegra mig. Ninja go. Hej då med dig. Jag tar det. Right now.